perfect. Headshot. What you say? That you only meant well. Well, of course you did. What you say? That it's all for the best. Of course it is. What you say? That it's just what we need. You decided this. What you say? Fan, det där är amatörtyp. Man ser en skugga i Simon. Men jag har hållt käften! Vadå? 1, 2... Nej men... Jag typ gör det så! Nej, var jag om? Det här är dags, säger Tom.